Hej. Välkommen. Just nu befinner du dig på Arbetsförmedlingen, IT-avdelningen. Jag heter Elisabeth och jag är UX-designer. Häng på. Jag har precis tagit lite kaffe. Det kan bli många koppar ibland. Jag ska försöka sluta upp med det. Men det är gott. Det här är inte en ovanlig plats som jag brukar sitta och jobba på. Eftersom jag är på mycket språng, springer mellan möten, springer på personer, workshops, föreläsningar. Ja, då är det jättebra att kunna ha laptopen och sitta lite vad man själv behagar. För även att kunna sitta skönt är ju ganska viktigt också för ens kreativitet. Och det är ju någonting som är jätteviktigt. Kreativitet, empati, lyhördhet, skinn på näsan kan behövas. Då det är ofta att man behöver argumentera saker när man är designer. Dock så är det ju mycket datadrivet. Datadrivet betyder att du har information bakom, fakta. Jag ska klicka lite här på datorn. Jag måste bara kolla mejlen lite snabbt. Det har redan ramlat in en massa mejl. Och det är ingen ovanlighet det heller. Som UX-designer så fokuserar vi oss framförallt på användarupplevelsen. Och för att du ska få så bra upplevelse som möjligt så har jag en liten fusklapp här med vad jag ska säga. Men vi ska titta runt lite. Tänk på. När vi är som UX-designer så faciliterar vi mycket. Facilitera betyder egentligen att man guider folk, en grupp människor, för att göra så bra grejer som möjligt tillsammans. Och i det här fallet är det inte ovanligt att vi finns olika UX-designers som hjälper till att facilitera. Det kan vara även andra yrkesroller. Och det här är en tavla som i det här fallet är för någonting som heter Big Room Planning. Big Room Planning är precis vad det låter, är storrumsplanering. Så vi är massa team som håller på att planera massa saker. Det här är ingenting ovanligt som vi håller på med. Titta här också. Här finns massa olika teckningar kan man väl säga. Och det jobbar vi med som designer. Men jag kan tänka mig nu att du tänker direkt IT, massa män och datorer. Och så tänker du när du hör design att du tänker att du har med att rita så fint som möjligt. Men låt mig hejda dig där i tanken. Det är inte riktigt så. För det första, vi är väldigt många kvinnor. Vi är väldigt många olika personer och olika funktionsvariationer. Vi är alla möjliga här. Det är inte bara män, utan vi är även kvinnor. Sen också som designer. Jag håller definitivt inte på med att rita så fint som möjligt med färg och form. Jag jobbar specifikt med användarupplevelsen. Jag jobbar med de mjuka värdena. Att du ska få så bra som möjligt, så bra upplevelser som möjligt när du besöker vår hemsida som arbetsförmedlingen.se. Nu jobbar jag på IT-avdelningen och då jobbar inte jag specifikt med arbetsförmedlingen.se utan jag jobbar med interna system. Du vet, de här interna systemen som kanske har med mejlen att göra eller med timrapportering att göra eller det som de här verktygen som arbetsförmedlingen sitter med ute på kontoren och använder. Sådana typer av verktyg. Men nu jobbar jag specifikt på en nivå lite högre där jag tittar på våra behov när det kommer till tillgänglighet. För oavsett om du är funktionsnedsatt eller inte, fast det är vi alla egentligen mer eller mindre ibland, beroende på dagsform. Men i alla fall så handlar det om att även alla vi ska kunna få så bra som möjligt. Att vi alla är inkluderade i allt vi gör. Så alla får så bra som möjligt. Ja, jag kan inte understryka det nog, du förstår vad jag menar. Men häng på, jag ska springa på en kollega här för att det här är väldigt vanligt att vi gör. Det här är Erik. Nu stör vi honom mitt i en konversation. Erik Idebro. Hej Elisabeth. Hej. Ska jag sätta mig lite närmare? Ja, sätt dig lite närmare. Ja. Erik och jag, vi jobbar väl inte direkt så jättemycket i projekt ihop. Men vi springer på varandra så här jättemycket. Det gör vi. Så att sådana här typer av möten händer hela tiden. Berätta lite kort om dig. Jag är designledare på IT-avdelningen här på Arbetsförmedlingen. Och det jag gör det är att jag försöker hjälpa hela organisationen egentligen att bli bättre på att jobba med designmetoder, att lösa problem som
gör att människors vardag blir lättare helt enkelt och mer trevlig. Och det är det jag gör på en väldigt fluffig övergripande nivå. Men rent konkret så handlar det om att jag egentligen hjälper jag människor att bli bättre på att lösa problem. Och ju bättre vi blir på att lösa problem, desto snabbare kommer vi kunna jobba, desto snabbare kommer vi kunna få ut lösningar till våra kunder och användare och intressenter. Och då kommer Sverige faktiskt bli ett bättre plats att leva på. Ja, du hör ju varför jag ofta stannar och pratar med Erik. Det har ju med att göra för att få inspiration, och i en dialog så händer magi. Om man säger att Erik sitter på månen, om man riktigt zoomar ut och ser jordgloben, så är jag väl mer som en satellit som hovrar runt. Skulle man kunna säga så? Det skulle man kunna säga. High five. Ja, du ser. Vi har väldigt roligt på vår arbetsplats och det är ganska lättsamt emellanåt. Men såklart, det är inte så roligt hela tiden, utan det är mycket allvar och det är mycket möten. Om man återgår tillbaka till vilka egenskaper man behöver, om vi backar bandet lite till, så var det så här att när jag var runt 30-årsåldern så blev jag intervjuad av en lokal tidning i Uppsala som där jag bor. Och då insåg jag att... där kom. Jag står nog bättre här. Här ser du mig bättre. Då säger jag till den här journalisten som intervjuar mig att jag är ingen skolbänkstjej. Just då så jobbade jag väldigt praktiskt med... Hej, där kommer Tarja. Tarja är också UX-designer. Och till min historia här. Okej. Jag hade den här konstiga fördomen att jag är ingen skolbänkstjej. Vad vill jag säga med det? Jo, att jag inte läser massa böcker. Men om vi spolar fram lite, några år. Då hade jag gått en utbildning som fick mig att personlighetsutvecklas. Alltså det vill säga att mina tankar om mig själv ändrades en hel del. Mina tankar överlag ändrades. Och jag börjar inse att jag är full med fördomar. Jag har så mycket fördomar. Men det handlar inte om alla människor runt omkring. Det handlar om mina fördomar mot mig själv. Och jag hade byggt upp en mur utav fördomar som begränsade mig i att göra det jag vill göra. När jag väl insåg att jag läser massa böcker. Vad är frågan om? Varför ser inte jag mig som en skolbänkstjej? Då insåg jag att jag behövde hålla på med det jobbet jag gör idag. Jag älskade det jobbet, förstå mig rätt. Jag älskade det jobbet. Men det innebar massa kvällar och helger. Och jag som har barn hade inte tid att vara med dem. Så jag behövde skolas om. Och med den insikten att jag kunde göra vad jag vill, så sökte jag en utbildning inom beteende. Hej då, Erik! Hej då, vi ses. Det gör vi. Ja, tillbaka till det. Så att jag började söka efter en utbildning. Och i de här tankarna, om vi gör en lång historia kort, så i alla fall så insåg jag att inom IT, för det var ju där mina tankar hamnade till slut. Inom IT så finns det ju massa människor. Och vad älskar jag att göra? Jag älskar att jobba med människor. Det var det jag höll på med förut och det hade inte jag tänkt att säga upp. Det var ju det jag älskade att göra. Och om man älskar att göra någonting så är man oftast väldigt bra på det då, eller hur? Man blir ju expert. Jep. Så att med mina fördomar om mig själv så insåg jag att okej, det kanske är dags att erkänna mina fördomar, men att dags att släppa dem och utforska hur faktiskt verkligheten ser ut. Så jag lät mig utbildas till UX-designer. Jag valde att gå vägen en akademi, för det är en yrkeshögskola. På det sättet så hamnade jag inom näringslivet på en gång. Och det vill säga att jag träffade massor med människor som jobbar redan inom det yrkesområdet. Och då fick nätverka, träffa massa människor. Jag fick även möjligheten en fot in. Jag fick en praktiktjänst redan från dag ett att jag gick i skolan. Så att från att jag beslutade mig att jag ska bli UX-designer. Och det tog mig såklart några år, för det, jag kan inte påstå att det var en enkel väg. Men den var ganska lätt. Jag visste direkt vart jag skulle någonstans. Så, ja. Jag var tvungen att läsa matte, engelska på distans, för att försäkra mig att jag skulle komma in på utbildningen. Men när jag väl kom in, då visste jag att jag hade hamnat rätt. För det handlade om människor
Och det handlar om att förstå hur människor känner sig. Och det handlar om att få den bästa upplevelsen. Så att vara nyfiken är en av de bästa egenskaperna inom det här yrket. Att ha hög empati, förståelse för människor och dess olikheter. Det är en fantastisk egenskap. Och kreativ. Definitivt kreativ. För att vara innovativ, som det heter, att hitta på nya saker, då krävs det att man tänker ur olika banor. Och någonting jag pratar om och föreläste som senast i morse om, det är storytelling. Och det handlar om att berätta en historia. För det är inte så enkelt att man bara skickar i papper ett dokument och så står det en massa tung text. Det blir inte roligt. Tycker inte jag i alla fall. Det blir ingen bra upplevelse. Så att berätta berättelser som är viktiga och sanna för att få folk att bli engagerade och committed. Jag jobbar med massa sådana här olika saker. Och det här är bara en bråkdel av vad man kan jobba med. Man kan jobba med så mycket. Men det är framförallt människan du jobbar med och jobbar för. Så jag vill avsluta det här och säga hej då. Men med ett litet hjärta på den här väggen. Jag älskar UX. Hoppas vi ses inom en snar framtid. Hej då!